som har sett mina videor så vet jag att jag kör det. Och vilka satt som jag så vill jag vara somna för det efter mig nu. Åh, nej. Men det är inte vad jag annat mot min... men jag vill inte... Jag vill inte få er på mina hemlandsdelande. Men det är sånt i livet att man måste döda dem. Som jag studerar. Så att jag är män och skitsamma. Vart hann jag innan? Varför berättar ni ju för att det är så då måste det här vara då ett hem. Alltså jag planerar på mitt kanal. Om jag tittar på min video här. Åh, ja. Här fick han. Förlåt, men om du vill titta på min kanal här och du som prenumererar på min kanal, du som dog precis nu. Lyssna inte om du prenumererar på min kanal, men jag blir inte arg nu bara för jag dör av dig. Alltså, jag är helt sett på att du är där. Vi skulle väl kyssa någonstans. Hej, det är till här. Han var nöjd. Jag ska ha honom. Först med pitt. Och sen, boom, så fan dök. Och han börjar närma sig, ja. Han är vacken, tror jag. Fitta! Ja, det är jag. Så fan är gärna den där kvinnan då, eller tjejen. Det var här precis. Det var sett här, ja. Någonstans här var den ju. Ja, jag hoppas att den hittar den då. Det är verkligen någon här med mig. Jag känner det fan på mig. Jag har sett lite material också. Det är lite mindre fighten. Och ni småbarn som prenumererar på min kanal kan jag göra lite äldre än jag. Men det är ändå snällt om ni prenumererar på min kanal ändå. Ja. Ja,
Men ni små barn kommer på min kanal. Ni kanske inte vet hur mycket de får. Nej, men ni vet jag. Ta på mig. Jag ska ta rummet då. Jag ska falla för sen. Åh nej. Den drömde jag bort ju. Fan också. Ja, jag får nog dö här istället. Nej, varför löfte jag inte bara? Jag kanske backar upp hit och får nu finns det någon kista här uppe. Nästan är den öppnad, så jag rättar mig kista tajt. Ja, men jag springer med man bara det här ju här precis nu fort. Alltså min vad heter det? Sen är det en artspad som jag kommer nog bort dit. Det är snabbare. Yes, jag är inte död. Fan vad död jag hann. Yes. Jag är inte glömd. Nej, det är fan 17 kvar. Fy fan. Nu måste jag göra upp för stormen. Så jag vet inte så förra gången. Ja. Japp, den här är snöpjus som jag sparar till lite senare. Den farfar spinner inte synten fort som fan. Åh, jag är snart där! Ja, det finns en supply-drop där borta! Yes! Fan vad bra! Och det är full cash. Jag ska skita i dem nu. Jag måste överleva. Yes! Fan vad dyrt! Men vadå fan vad dyrt? Jo, det tog nog. Alltså det, om du tittar på min video här på min serie. Yes! Yes, en skoj! Fan vad är det tur där då?
Ett sätt som jag hade förut, fy fan. Vänta, jag har en skoj. Jag sa en skoj, yay! Fan, vad det? Nu har jag lite material. Yes! Samma. Oh shit. Fan också! Jag ska testa kolla vad hon heter. Ba. Alltså stunder på Fortnite. Ba. Nästa är Ember. Window, hon fruar då. Window, nej, telefon B. Window. Amber. Okej, nähä. Det syns använda nu då. Jag ska använda samma hela tiden. Och jag ska både kolla nu på min kärn. Jag ska läsa också. Okej, det här är skämt för nu. Men kom ihåg. Ni som tittar på min kanal. Kom ihåg den sak. Om ni vill spela med mig, om ni vill spela med mig och jag kan det eller inte, om jag kan det så är det bra. Men då får ni, lägga till mig då på Fortnite eller på PS4 här. Och om ni vill spela med mig, lägga till mig på Instagram för där är det ordet Oden /2002 Hej då!